Ja, då har du Henrik här framme på 3461, 3461, och jag kör helvarvet. Ja, men hej Henrik, 3461 uppfattat, och du har Marie här i mitten på 3586, 3586, och jag gör dig sällskap då. Ja, men hej Marie. Vad sa du? 3586? Nej. Ja, det stämmer. 3586. Och hela vägen som sagt då. Ja, det är taget. Tack. Avgå.
Outgoing.
Avgång.
Thank you.
Okay.
Ja, då blir det till höger. Tack så mycket. Och det är klart för avgång. Tack så mycket. Avgång.
Avgång.
Thank you.
18. Okay.
Thank you.
Thank you.
Avgång.
Thank you.